Välkomna till presskonferensen. Vi ska lyssna med tränarna här vad ni har att säga efter den här matchen. Vi börjar med dig, Emil. Ja, först och främst grattis. Ja, det är tufft såklart. När man förlorar med 5-0 så finns det inte så mycket att säga än att säga. Jag bara glömmer det och fortsätta och gå in på nästa match. Man har väl någon sån här per år. I vårat fall handlar det väl mer om att det är ett väldigt speciellt läge som gör att även gruppen blir väldigt skör i form av både mental men också fysiskt slitage här, och det är spelare som spelar halvskadade och behöver kliva av, och sen slänger vi in spelare som är halvskadade också, så att det är bara att glömma den här. Vi har kämpat på tidigare och idag fick vi inte med oss något in på nästa match. Men grattis! Börjar vi till dig, Per-Mathias. Jo, tack för matchen, och som jag sa innan kampen att vi möter ju ett Östersund som jag tycker är ett välspelande lag och som har haft goda prestationer. Så jag var spänd på hur den här matchen skulle gå och ta vägen. Också för att vi har få skador och vi har avstämningar och vi ställer med nytt lag varje match. Och det, då blir det lite sån, vad får vi idag? Så med bakgrund i det så tycker jag att när vi flyttade Dalla upp som ren tia bak Jeremejeff och fick Gustav och Falle till att sitta, då tycker jag vi tog kontroll på matchen, och efter den två nydeliga mål som kommer så spelar vi oss bara mer och mer in och vi får matchen dit vi önskar och få den. Så det var ju härligt att vi gjorde många fina mål. Många fick igång Jasse. Benny kommer in och gör en bra jobb. Så det var ju efterhvert mycket att glädja sig över. Ja. Har ni några frågor? Ja. Per-Mathias, det känns som att ni har fått igång en offensiv den senaste tiden. Vad tycker du har förbättrats? Jag tror att Jeremejeff har ju vært litt småskade og sånn. Han begynner å komme i gang, begynner å bli tryggere på boll. Enda tykker jeg at vi må ha enda noen hakk til. Dalla, som jo er en kvalitetsspiller, har vi sett, som er en viktig i vår offensive link. Samtidig begynner Leo, har vi sett også en tendens til han kommer, og i dag blomstrer han ut igjen og ser at han har de kvaliteter med gjennombrott og avslutning. Så det er vel en viktig del av det, at vi begynner å få spillere som av offensiv kvalitet som er tilbake efter skade og som begynner å komme i form.